Hej, du är välkommen till miljö. Avsnittet i teoriprovet där vi tittar på rubriker där dina fel kan finnas om du har gjort teoriprovet. Jag heter Thomas och kanalen Mopedteori Hjälp. Trafikverkets indelning är 5 moduler. Vi kuggar igång modul miljö i denna videon. Siffrorna framför modulerna motsvarar ungefär det antal frågor som är på ett teoriprov. Det är ju 65 frågor totalt som räknas. Trafikverket kallar den här miljö. Jag visar avsnitt från Trafikverkets information. Läs på och repetera ord och definitioner. Det är aktiv inlärning. Efter provet så får du resultat på datorskärmen. Du får ett e-mail där du kan se avsnitten där dina fel finns. Nu kör vi igång. Det är 5 delar ur kursplanen som handlar om miljö. Det är förståelse och kunskap, krav på fordon och körsätt, olika färdmedel och färdväg, miljömedvetet körsätt. Men vi går vidare och tittar på rubriker som du kan få i e-posten. Här är ett urval från avsnitt som Trafikverket skickar med i e-posten efter provet. Om du har alla frågor rätt besvarade, ja då får du inte det här. Vi tittar på avsnitten i videon. Avsnitt 1. Hur miljön påverkas av vägtrafiken. Vem smutsar ner mest? Jag börjar med en fråga som några missar på provet. Men det är egentligen 3 verksamheter som när det gäller utsläpp. Svaret är fördelat mellan 3 kategorier. Men varför pratar vi så mycket om just trafiken? Jo, för att det är något vi kan påverka själva, du och jag. Hur vi kör och vilket fordon vi väljer. Trafiken står för en tredjedel av utsläppen. Det är vi själva som kan göra störst skillnad. Det är något att tänka på. Studera ordningsföljden både inför provet och i verkliga livet. Nu ska vi titta på något som många missar på provet. Hur själva fordonet påverkar miljön. Det handlar inte bara om hur du kör utan vad det är för sorts motor och bränsle. Du kan se att fyrtaktsmotorn tar hand om både bränsle och utsläpp bättre än tvåtaktsmotorn. Och elmotorn är ju riktigt grön. Vi har katalysatorn, en liten hjälte i avgasröret. Det tar bort upp till 95% av de farligaste avgaserna som till exempel kolmonoxid. Men den klarar inte koldioxid, växthuseffekten, som faktiskt är det största klimatproblemet. Ett förslag på arbetssätt. Gör din egen ordlista. Det är viktigt att du förstår orden i frågan ordentligt. Alla ord är viktiga. Mopeder som saknar katalysator kan släppa ut något som heter koloxid. En giftig gas vi inte ser och den luktar inte. Den gör det svårare för kroppen att ta upp syre och det innebär att man blir medvetslös. Du kan köra både säkert och miljösmart. Det handlar inte om att köra långsamt utan om att köra med hjärnan. Rörelseenergi känner du igen från bromssträcka. Nu ska du utnyttja kraften positivt i den. Har du en växellåda så försök att utnyttja höga växlar. Och många kommuner har infört förbud mot tomgångskörning. Om du ser en trafiksignal med rött ljus längre fram,
Släpp gasen tidigt och rulla fram lugnt istället för att gasa och bromsa. Det är defensiv körning. Undvik att stanna. Det kan bli grönt ljus. Då sparar du miljö, bränsle och bromsar. Det är defensiv körning. Att välja rätt färdmedel. När vi pratar om miljö handlar det inte bara om hur vi kör. Vi förflyttar oss regelbundet av olika anledningar, och vad väljer vi att förflytta oss med? Det ska vi ta reda på nu. Färdmedel och deras påverkan på miljön. Vi har 3 grupper med olika nyanser av grönt på bakgrunden. Vi tittar på en i taget. Ju fler i fordonet, desto bättre för miljön. Men att cykla eller gå är inte bara utsläppsfritt. Det är också gratis och bra för hälsan. Tåget är bäst om det inte är ett diesellok. En fullsatt buss är mycket smartare än personbil. Elmopeden är ett bra alternativ. Det innebär låg påverkan på miljön. Moped och personbil med bensinmotor har hög påverkan på miljön. En fråga på provet. Det viktiga är inte alltid att göra rätt, utan att tänka efter vad passar bäst just i den här situationen. Finns det ett sätt som är bättre för både dig och miljön? 3 exempel på aktiviteter och förslag på lösningar. Bensin och dieselolja kommer från olja som bildats av organiskt material under marken. Det tar miljontals år att skapa. Men vi bränner det på nolltid. Det gör att mängder av koldioxid släpps ut i atmosfären. Bensin och dieselolja ingår i miljöklass 1, den bästa klassen. Det finns alternativ, el, etanol och biobränslen. Det kan vara bättre för klimatet. Speciellt om råvarorna kommer från förnybara produkter. Det minskar utsläppen och beroendet av fossila bränslen. Vi pratar ofta om koldioxid, men det är inte den enda gasen. Avgaserna innehåller flera ämnen som är direkt skadliga. Kväveoxider kan skapa huvudvärk, orsaka försurning och övergödning. Koloxid har ingen färg och luktar inte, men den är giftig och blockerar syre i blodet. Kolväten kan orsaka cancer. I bensin finns ämnet bensen som ingår i kolväten. Sotpartiklar 10 mikrometer i diesel som är osynliga. De påverkar lungor och hjärta. Katalysatorn och partikelfilter tar bort det mesta av skadliga avgaser. Avgaser påverkar inte bara oss. De förstör sjöar, skogar och djurliv. När för många ämnen hamnar i naturen så blir balansen fel. Men vi är inte maktlösa. En katalysator kan ta bort upp till 90% av de giftiga gaserna, även om koldioxiden är kvar. Och elfordon släpper ju inte ut något alls. Ju bättre teknik och smartare körsätt, desto renare luft. Vi har tittat på teoriprov miljödelen. Du kan studera vidare och repetera så att du är säker på fordon och avgaser. Det är bra att börja plugga så tidigt som möjligt. Och nästa video tänkte jag att det blir teoriprovets personliga förutsättningar. Och jag önskar dig lycka till.